är vi alltså ute och går här på en gata. Jaha, hej! I Portugal. Titta där uppe! En sorts slott. Häftigt. Känner du att det stänker, Mario? Och Mario. Det är mycket bättre här. Vad säger du? Du har rätt, det är mycket bättre utsikt här. Du vill inte gömma glassen. Ett, två, skock! Ja! Skock! Bra! We'll be right back.
Inte jag i alla fall. Va? Inte jag i alla fall. Hej. Hej för dig. Va, tog du med yoghurten? Oj. Mario, vad tycker du om den? Är den rolig? Mario vågar inte röra sig när han har stannat så här. Понимаете, кулички на него с мачками. А что вы думаете? Холоби! Ну, нам уже не кома. Так он, да. Ой-ой-ой. Эфтит.